säger väl det att lyckan är ju väldigt mycket att känna att man är behövd. Och det gör man som bonde. Mina kor behöver mig varje dag. Och man upplever ändå att landskapet behöver oss också. Skulle vi sluta, då skulle det se skillnad. Du kan importera mjölk, men du kan inte importera öppna landskap.